Ja, jag ser hot mot den svenska modellen. Dels om det blir lagstiftning om att man måste ha lägre löner. Det är ett direkt ingrepp i parternas förhandlingsfrihet. Dels om man förändrar i anställningstryggheten, till exempel genom att ta bort turordningsreglerna. Jag vill försvara parternas rätt till lönebildning. Jag vill förstärka anställningstryggheten, framförallt för de som har otrygga anställningar idag. Och jag vill säkerställa att vi har tillräckliga resurser för välfärden. Jag kommer inte lägga fram något lagförslag som påverkar maktbalansen på arbetsmarknaden eller inskränker strejkrätten för alla normala situationer på arbetsmarknaden. Men jag vill lösa situationen i Göteborgs hamn, och om inte parterna kan lösa den så är jag beredd att också titta på och ytterst gå fram med lagstiftning. Men jag ska försöka göra det så smalt att det inte påverkar resten av arbetsmarknaden. Men jag har mitt hjärta i välfärdsfrågorna och jag kommer behålla mitt hjärta i välfärdsfrågorna. Så jag tycker att det, även om man är partiledare, så betyder det inte att man slutar engagera sig från saker som jag har jobbat med under många år. Jag tror förstås inte att de sociala frågorna kommer få tillräcklig plats i valrörelsen. Jag tycker nog inga frågor får tillräcklig plats, och ju mer engagerar man i en speciell fråga, desto mindre tycker man säkert det. Jag tror att valet kommer handla om de här stora akuta frågorna nu. Och då pratar vi integrationsproblem, vi pratar om gängbrottslighet och kriminalitet, vi pratar om vårdköer. Det här är de akuta stora problemen vi har i Sverige. Jag brukar säga att förutsättningen för att kunna få prata om andra långsiktiga problem också, det är att vi i politiken bevisar vår förmåga att lösa akuta problem. Så ju bättre vi är på att lösa de akuta problemen, desto fler kommer också intressera sig för långsiktiga problem.